Publikrekordet på Jämtkraft Arena lyder 8208 personer, men frågan är om det inte var mer folk än så när jämtlänningarna samlades på skidskyttestadion i Östersund för det andra mötet med Galatasaray i Istanbul. Någonstans mellan 8 till 10 000 personer hade samlats för att följa lagets match mot det turkiska storlaget. Ja, den har varit fantastisk. Vi trodde kanske inte det skulle komma så här mycket folk, men vädret och förväntningarna har gjort att det är så här pass himla bra stämning som det har blivit. Ja, det är det största som vi har varit med om och som vi har med. Det finns inget större. Östersunds tränare var den som hyllades mest på Östersunds gator efter matchen. Han verkar ha blivit så stor i staden att snart kanske Graham Potter kan trolla på riktigt. Han är gud. Harry Potter finns inte längre. Trodde du att ni skulle gå vidare? Ja. Hela tiden? Så enkelt är det. Ja. Finns inget annat svar.